يا عم رجلي مش قادر منها، أنا بغيرك ورجلي. Smärtan är outhärdlig. Men eftersom det finns så många med mer allvarliga skador måste 21-årige Mamdouh Al-Nahal vänta. Mamdouh demonstrerade vid gränsstängslet mot Israel när han sköts i vänsterbenet. Protesterna här i Gaza igår var de blodigaste på flera år och sjukhusen var fulla av både döda och skadade. 23-åriga Yassin Tobasi sköts i huvudet av en israelisk prickskytt och hans pappa är förkrossad. Ibni zay alaf wa anna fi min al-shabab tala'a silik yahtaj ka ta'bir wa tawsir risali li kull al-alam innahu huwa yutalib bi absat haqq min huquqihi ya ardhu bayti sa'biha. Palestinier här i Gaza sörjer och många kallar det som hände här igår för en massaker. Fred och försoning mellan palestinier och israeler är långt borta. Istället växer hatet. Muftakhrin fi. Muftakhrin. Nuna li shahada. Kan talabha wa nalha. Alhamdulillah rabbil alamin. Nitmanna min kull shab, min kull rajul, min kull mar'a, min kull tifl yatawajjad 'ala al-hudud ash-sharqiyya hatta nakhla' al-adwa sahir min ardina. 18-åriga Hisham Abu Okal sköts med två kulor i huvudet och alla trodde först att han var död, men han klarade sig. Israel har fått hård kritik och fördömts för sitt agerande. Men även palestinska Hamas har fått kritik för att de uppmanar ungdomar i Gaza att försöka storma gränsen. احنا هلا بنطخخ وبنموت انا بحجر هو بقناص طلع انت الموزن وين انا بحجر هو بقناص انا بحجر هو بطياره